på samma melodik och även bilda vignett till de fyra filmer som gjordes sen om Fridolf. Och de har för övrigt äntligen getts ut på DVD, de där filmerna. Det är kul att de finns tillgängliga. Nu en sonorenskiva där Carl Holmberg får sällskap i studion av Knut Edgards orkester. Och om ni såg filmen Målaren på Moulin Rouge med Mel Ferrer som konstnären Toulouse-Lautrec, ja, då minns ni garanterat den här melodin. Med titelspåret för Jimmy, ett fall. We started off so amazing to see you with love. Oh, as you go somewhere, if you're strong.